Ny vecka och nytt räntebesked från Fed på onsdag. Detta ska vi naturligtvis analysera, men vi ska också prata småbolagscase och framtidsspana in i 2026. Varmt välkomna till Börslunch. Det är måndag den 8 december. Börsen handlas kring nollan. Bredvid mig sitter Erik Lundqvist på Coeli och Helene Groth som förvaltar Gaia-fonden hos Case numera. Vad blir årets julklapp i din värld? Jättebra fråga, men jag skulle säga som investerare då i Harvia till exempel, en IR-bastu är inte helt fel. Inte helt fel alls. Vad säger du, Erik? Nej, men ett gott tips tror jag för nyåret att don't fight the Fed or Trump. Ett gott råd, en IR-bastu. Vi är igång. Du som är småbolagsförvaltare, hur mycket kollar du på Fed i ditt dagliga arbete? Ja, men det blir ju en viktig parameter såklart. Det är ju någonting som påverkar hela marknaden, vad Fed gör. Sen så lägger jag inte alla mina vakna timmar där, utan jag lägger min tid och kraft på där jag kan göra skillnad också och hitta bra bolag att investera i helt enkelt. Men Feds besked är absolut en parameter. Och om vi vänder på det, Erik, hur mycket tittar du på småbolagen för att konjunkturspana just nu? Men jag tycker att småbolag är ju särskilt intressant nu givet att det är en av de här delarna av börsen som inte har följt med. Så det är ju den stora frågan, alltså när tar det fart? Och då kan man faktiskt få en hel del vägledning från centralbankerna som exempelvis Fed. Småbolag går sämre än storbolag, det har vi pratat oss trötta om här i studion. Men du gjorde en internationell utblick också och noterade att Sverige har extra stor spread i den här frågan. Ja, men precis som du säger, både i USA, Europa och Sverige så har ju storbolag gått bättre än små. Men skillnaden är mycket mindre, både i Europa och i USA. Så det där är ju väldigt spännande. Och någonting som vi pratade om här innan sändning var ju det att i relativa termer så har ju svenska småbolag gått särskilt dåligt egentligen under andra halvåret. Det är mycket givet att långräntan har tagit fart rejält i Sverige. Och det har ju såklart varit en del av bidragande faktor med den svenska stimulerande budgeten skulle jag säga. Vi hade ett program här i Börslunch för några dagar sedan där vi pratade om hur man skulle investera 1 miljon just nu. Om du träffar någon som ska investera 1 miljon, hur skulle du råda den hur mycket småbolag skulle den personen i så fall lägga i portföljen? Nej, men jag tror att vi har tagit de första stegen in i småbolag, men mer trevande skulle jag säga, och vill nog se lite mer konfirmation under nästa år innan vi kliver in mer rejält. Har du någon reflektion? Alltså utan att ge några råd på det sättet, så jag tror ju på en revansch för småbolagen 2026. Så att jag investerar ju själv och jag förvaltar ju också småbolagsfonder, så att jag lägger ju allt mitt krut där. 100%. Någon reflektion till det Erik var inne på, att just svenska småbolagen ligger efter? Ja, men absolut. Nu tittar jag också framförallt då på Sverige och Norden, och där finns ju många attraktiva ingångslägen också. Det finns en fin avkastningspotential över tid. Vi ska nämna lite nyheter idag också. Kurskraschade Surgical Science håller nämligen kapitalmarknadsdag och har satt nya finansiella mål. De tidigare målen för 2026 blev omöjliga att nå i och med att den viktigaste kunden Intuitive sa upp sin avsiktsförklaring för 2 veckor sedan. De nya målen som man nu har satt handlar bland annat om en årlig tillväxt på 10-15% och idag så stiger aktien ungefär 4%. Helene, jag förstår att det här är ett av era innehav. Vad har du för reflektion kring de här nya målen och kring den kursreaktion vi ser idag? Ja, men det är såklart en lättnad någonstans att få någonting att hålla sig i från marknadens håll. Det har ju varit ingen information egentligen sedan annonseringen kom här för ett par veckor sedan. Så det är klart att vi får också se vad som sägs här nu på kapitalmarknadsdagen som börjar i eftermiddag. Något särskilt du kommer spana efter, eller vad tror du investerarna vill höra och se? Ja, men egentligen all information som för att greppa, för att försöka få en prognos och kunna blicka ut lite längre fram. Nu sattes ju de finansiella målen för 2027 och flyttades då från 2026 då. Men marknaden vill få en konfidens i vägen framåt. Det är en väldigt stor osäkerhet som råder på marknaden kring det bolaget. Jag ska inte stanna för länge här, men apropå Intuitive då, som sa upp en avsiktsförklaring, de kan ändå finnas kvar som kund i någon bemärkelse framåt, eller hur ligger landet där? Ja, alltså det blir en tilläggsfunktion då kan man säga, istället för att vara en standard. Så det är där som den stora skillnaden är. Vi kan också nämna att Embracer rasar runt 30% på börsen idag. Anledningen är att aktien handlas exklusiv rätt till aktierna i Coffee Stain Group som alltså noteras på torsdag.
Rörelserna idag indikerar att Coffee Stain värderas till cirka 6 miljarder kronor. Och vi frågade vår kollega Peter Hedlund om skillnaderna mellan de här två bolagen. Och då sa han så här. Kan inte du förklara skillnaden mellan Coffee Stain och Embracer efter separationen? Coffee Stain är Indie Studios, så det är 13 stycken mindre studios. Totalt ungefär 1 miljard i omsättning mot Embracer på 23 miljarder. Men den stora skillnaden är lönsamheten. De har över 40% som så här cash EBIT-marginal medan Embracer har runt 15 inklusive Coffee Stain då. Och då är det också lite mer svajigt mått med aktiveringar och sådär. Så att kassakon är verkligen Coffee Stain. Observanta tittare ser hur Anna Stjernqvist förbereder EFN råvaror i eftermiddag och att jag själv fikade en mandarin innan sändningen. Den här uppdelningen då, några tankar kring den? Vi är inte ägare i Embracer, men jag tycker det blir spännande att se hur Coffee Stain kan stå på egna ben då på börsen framöver. Och Coffee Stain har ju varit väldigt bra på att liksom plocka upp spelutvecklare ute i Sverige och göra en bra resa där. Så att det blir spännande att se helt enkelt. Och jag har provat själv Valheim-spelet, jättekul spel. Så att, men det blir kul att följa den på börsen. Vikingabyggande, Erik, är det något för dig? Ingenting att Inte testa än så än, länge. kanske Nej. 2026. Ja, precis. Och apropå avknoppningar så har vi lite andra nyheter också. Vi noterar ett relativt stillsamt mottagande för Unilevers avknoppade glassbolag Magnum Ice Cream som alltså noteras i Amsterdam idag. Aktien där rör sig ungefär 1,5% över teckningskursen. I övrigt kan sägas att Bitcoin stiger och guldet det kämpar på, ligger nu över $4,200 och som jag förstår så är nivån 4,250. Jag får visa den här tratten. Guld har handlats i en triangelformation. Om man bryter upp runt 4,250 så är det jättebra. Synd att vi inte har den grafen. Nu fick tittarna visualiserat. Bitcoin då? Någon tanke kring Bitcoin? Vi snackade om småbolag som har varit en riskindikator tidigare. Ja, men om man tittar på risksentiment så har ju krypto varit den ledande kanariefågeln i kolgruvan. Och även så i år med nedgång på över 30% här under de senaste veckorna. Så att vi ser ju både Nvidia och krypto återhämtat sig här lite de senaste dagarna. Risk på småbolagen nästa, på hoppas. Så är det. Apropå det som också har gått starkt kan jag väl nämna Carnell som du har tagit med som ett case hit. Upp 70% i år, men du ser fortfarande uppsida här. Så här, Carnell är ju ett av vår fond Gaia Microcaps största innehav och jag tycker det är roligt att lyfta serieförvärvarna för de är också, vi får rätt mycket frågor om det och det är ett stort intresse på marknaden och det finns ju ett antal serieförvärvare som har gått väldigt bra på börsen också. Och det finns ju en del mindre aktörer som man tror och hoppas också kan göra liknande resa som de större serieförvärvarna då. Och där tror vi att Carnell har goda förutsättningar för att kunna göra den här resan på lång sikt då. Indutrade Junior. Ja, men förhoppningsvis. Tittar man på värderingen också så är den handlas till en rabatt mot de här större Tier 1-serieförvärvarna då. 25-30% rabatt. Med all rätta också rabatt då, för de har inte lika lång historik på börsen. De har varit börsnoterade ett par år och marknaden vill ju bygga upp konfidens. Men det är också, de har ju visat en väldigt fin utveckling hittills i år då, om inte annat, eller hela sin tid på börsen. Och det har ju också gjort då, det reflekteras ju i aktiekursen helt enkelt. Om jag får ställa in en fråga, men rabatten är inte borta trots 70% uppgång i år så finns det rabatt kvar. Precis, så att rabatten idag om man tittar ut på 2026 års siffror så är det ungefär 25-30% rabatt då. Sen har det gapet stegits lite då, givet den starka utvecklingen i år. Men vi har också sett en fin, en organisk tillväxt i affären och sen så förvärvstillväxt på det då. Och apropå förvärv, vad letar man efter för typ av bolag? Och de har ju industrifokus då kan man säga. Så de tittar både i Norden och men även i Storbritannien bland annat. Så att, men det blir ju rätt känsligt för industrin då. Men de har gjort det väldigt bra och vd:n Petter, han har också en historik från Lagercrantz. Så att jag tror att han kan ta med sig mycket kunskap därifrån.
Fin stamtavla. Störst verksamhet i Finland, men Storbritannien är tillväxtmotorn, sa du. Ja, Sverige och Norden. Sverige, Ja, okej. precis. Sverige och Finland. Och intressant, jag var orolig för konjunkturkänsligheten när man har så mycket industri, men man har ändå lyckats leverera organisk tillväxt, sa du. Ja, precis. De har 2 olika segment, men en del det är ganska nischade liksom, verksamheter och produkter också. Det är bolag som har existerat under en väldigt lång tid och har etablerade verksamheter på det sättet och nischade. Så att de har lyckats med en organisk tillväxt. Vi ska släppa Fed, eller ursäkta, vi ska gå över till Fed, var min take på det här. Vi ska lämna Carnell för tillfället. Fed, det är däremot veckans huvudnummer. Det har varit lite skakigt kring förväntningarna på vad som faktiskt ska hända här på onsdag kväll, men marknaden verkar rätt övertygad om att det blir en sänkning nu. Erik, blir det så? Ja, det är större osäkerhet än vanligt och det är också så att tittar man på hur Fed ser ut just nu, är uppbyggt med de som kommer rösta, så är det också så att avvikelserna mellan de som röstar är nog större än på väldigt länge. Så marknaden prisar ju in att det ska bli en sänkning till 82,5% sannolikhet ungefär. Men det viktiga här är att marknaden prisar in det man kallar en hökaktig sänkning. Vilket helt enkelt är att man sänker, men man är väldigt tydlig med att man ska vara försiktigare med räntesänkningar framöver. För skulle det vara så att Fed lämnade mer öppet för en sänkning även i januari, skulle det vara något som är positivt för börsen. Nej, jag är nyfiken på vad du kollar på i presskonferensen. Powell brukar ju vara högaktig i sin liksom muntliga presentation efter. Det känns som att traditionen är att vi läser liksom kommunikén och tycker det är duvaktigt. Sen börjar han prata och då blir det högaktigt. Ja, men också sen Trump har varit allt mer aggressiv mot Fed, så har ju presskonferenserna också blivit lite mindre intressanta. Givet det att han säger lite mindre, tyvärr. Men jag tror att eftersom det är så hög sannolikhet för en sänkning här i december, så kommer väldigt mycket av fokuset ligga på marknaden försöka läsa ut så många ledtrådar som möjligt inför mötet i januari. Hur skulle du generellt liksom beskriva, du sa att det var mer osäkert den här gången och så, men hur är situationen för Fed egentligen i ljuset av den nedstängning som har varit? Nej, men Fed har ju fått, kanske med rätta, kritik för att man varit kanske för långsam i och med att arbetsmarknaden har försvagats. Nu vet vi inte exakt hur arbetsmarknaden mår givet den här långa nedstängningen på 37 dagar som vi har bakom oss. Så marknaden resonerar så att givet att arbetsmarknaden visar sig svag, man kan titta på andra indikatorer som att konsumentförtroendet också faller. Så är väl den typen av pussel som marknaden lägger nu när man har lite färre datapunkter än man normalt sett har. Någon spaning från dig inför onsdagskvällen? Nej, egentligen inte mer än så. Utan det blir spännande att se och också lyfta blicken och titta lite längre fram i det som kanske blir mest avgörande då. Man släpper ju en ny räntebana och förväntningarna från marknadens sida är ju 3 till sänkningar 2026. Vad tror du man kommer guida för framåt? Jag tror det finns ett före och ett efter maj. När Trump kommer få välja sin man på posten som ordförande för Fed. Så att oron, osäkerheten är betydligt större fram tills dess. Och sen även om en Fed-ordförande fortfarande bara har en röst, så brukar de kunna påverka i högre grad än en röst. Så att oron för Fed, för den amerikanska konjunkturen, den har vi i början på året. Sen så minskar nog den där typen av oro så länge man kommer in. Så att före efter maj är det viktiga. Jag känner en oro för att vi kommer få ett Nvidia-event i repris. Marknaden har svängt om. Jag tror vi har en graf på hur Fed-förväntningarna förändras på bara en månad. Det har ändå gått ganska snabbt, tycker jag, att synen på en sänkning har blivit allt mer övertygande och bred. Precis, och det finns en nervositet inför. Vi fick Nvidias rapport som var bra och marknaden borde ha blivit glad, men det blev tvärtom. Det blev någon slags sell the news-känsla. Jag undrar om vi kan få samma sak när vi får det här beskedet vi har hoppats på. Att vi efteråt får omfattande ord. Jag brukar prata om ett metaverse-event. Det som helt enkelt var när Mark Zuckerberg var ute och brandade om firman och sen något kvartal efteråt så presenterade de här enorma investeringarna i metaverse. Och då fick vi det här enorma fallet på aktien. Och vi har ju fått ett visst fall i Nvidia, men det är väldigt lite om man jämför med vad som hände med Metaverse Platforms då 2022. Så att jag håller med dem. Jag tror att marknaden från att ha varit så här,
desto längre tiden går, desto mer fakta får vi. Och så jag tror att 2026 kommer bli ett helt annat år för AI än det är 2025. Men eftersom att 37% av S&P nu står av de här hyperscalers, så om inte det där fortsätter gå upp så kommer ju hela börsen med sig neråt. Spännande tider. Om man känner den oron i tarmarna särskilt, Helene, något förslag på åtgärd? Nej, men jag tycker att det blir viktigt att följa. Marknaden vill ju se att de här probiotika. Ja, du tänker så. Ja, nej, men precis. Där har vi det. Jag ber om ursäkt för den otroligt långsamma övergången. Nej, men det är faktiskt sant, för att probiotika, vi ska prata lite BioGaia här idag som gör probiotiska produkter, och de har faktiskt haft en väldigt stark tillväxt i just Nordamerika och ökat sin geografiska footprint där då. Så att jag tänkte också på det lite när man var inne på konsumenten i USA och sådär. Att där har vi i alla fall sett en stark tillväxt på probiotika. Och så BioGaia är ju ett bolag, många känner säkert till de här barndropparna som är för kolik. Det är ju deras största produkt. Jag har lite, det kanske är en felaktig bild, men jag har lite bilden av att BioGaia mest är den produkten, koliktabletter för barn. Men det kanske inte stämmer. Nej, men precis. Det har ju varit en mycket större, det är fortfarande en stor del, men de har också breddat sitt produkterbjudande både inom barnhälsa men även då vuxenhälsa. Och det tycker jag också är en viktig parameter då som aktieägare i bolaget, att man får den bredden, att de har visat att de kan växa på flera produkter. Så vuxenhälsa växer. Vad som också då, historiskt har ju de vuxit bra. De har haft en 2-siffrig försäljningstillväxt. De har legat på en rörelsemarginal på 30-35%. Det har varit ett stabilt och kvalitativt bolag. Det som bolaget har gjort här senaste tiden, det är att de har investerat i varumärket och de har valt att gå in på direktmarknader, vilket har liksom tyngt marginalen lite grann. Och av kanske 28-29% då istället, där någonstans. Vad vi förväntar oss nu, och marknaden också, är väl egentligen att den här marginalen ska tillbaka mot 34% ungefär. Och det är väldigt tydligt fokus också från ledningen. Men det är väl där som det också varit en liten osäkerhet i marknaden, huruvida de kommer tillbaka. Så det förklarar, det är liksom inte försäljningsutvecklingen utan det är marginalpressen som förklarar att aktien har gått. Ja, det är den stora förklaringen till det. Hur ambitiös är ledning och ägare för att man ska göra något åt den? Ja, men väldigt ambitiös. Och här under året så har ju också bolaget fått in en ny huvudägare, Anatom, och även en ny ordförande. Och vi har ju nära dialog också med bolaget så, och känner oss konfidensa med att det här lönsamhetsfokuset är tydligt. Så att, återigen, ett bra kvalitativt bolag som växer och handlas på EV/EBIT på ungefär 20 gånger på nästa år. Om man har en rätt stor kassa som jag förstår, hur borde man använda den framåt? Ja, det är upp till bolaget också. Dels så delar de ju ut pengar varje år, men det finns ju också en fortsatta investeringar att göra i verksamheten. Och vad ser man då framförallt för investeringar? Ja, men dels gå in på nya direktmarknader också och nya produktlanseringar. De har ju också forskat fram mycket olika probiotika-stammar och liknande. Väldigt spännande tycker jag. Spännande att man lyckas växa inom vuxensegmentet också. Kul med goda framtidsutsikter. Och det är också vår nästa och sista punkt, va? Ja, det stämmer. Vi tänkte väl att vi ska runda av det här programmet med lite framtidsspaningar för 2026. Erik, du har lite tankar kring vad vi ska vänta oss det nya året. Om man tittar i USA till exempel, man har pratat om att arbetsmarknaden har varit svag där, särskilt bland högutbildade. Hur oroande är det här inför nästa år? Jag tror att det där är ett oro för det första halvåret. Eftersom vi saknar data så finns det en stor osäkerhet för amerikanska hushållen. När våra förvaltare reser runt i USA märker man att den här turbulensen, att vi har fastighetspriser som inte stiger och så vidare, verkligen slår på hushållen. Så egentligen av de outlook som har kommit ut från de stora aktörerna så nämner nästan samtliga att hushållen är den stora osäkerheten. Men vågar man titta lite längre in i 2026 så är det ju så att vi har ju då de här stimulanserna från Trumps One Beautiful Bill Act som slår in.
Så att här är framförallt en oro för det första halvåret skulle jag säga. Tillsammans såklart med den oron som finns på marknaderna för AI. Så det är mycket det som fokus kommer vara under början av nästa år. Närmar vi oss slutet för liksom AI-cykeln eller är vi bara i en jungfrulig början? Ja, men det är otroligt svårt att säga. Men det är ju så att jämför vi med när vi investerade i internet på 90-talet så var det ju 10 år som den här investeringscykeln var. Den är ju AI, datacenter, chips och så vidare. Den har ju varit i 18 månader så den där cykeln är ju väldigt ung. Så det vore ju ovanligt att den skulle ta slut med så här kort varsel. Men jag tror att vi pratade kort om att det kommer bli lite annorlunda nästa år. För jag tror att insikten är ju den att med AI ska man ju få stora produktivitetsförbättringar. Vilket sannolikt kommer att göra att vi kanske behöver mindre arbetskraft. Samtidigt som då den här enorma investeringarna i datacenter kommer leda till att elpriserna sticker iväg. Det ser man ju redan nu. Så att det finns någon viss oro att AI kommer bli betydligt mindre populärt bland hushållen under nästa år ifall det där slår in. Någon spaning inför nästa år som du vill plocka upp här? Nej, men jag håller med om att man pratar egentligen ganska lite om just det här med elpriserna i relation då till AI och hela den utvecklingen. Så att det är också ett område som säkert kommer blomma upp lite mer tror jag. Ja, elpriser i spåren av datacentersutbyggnaden är nog en bubblare inför 2026. Väldigt rolig diskussion. Ett ämne vi säkert gärna återkommer till. Återkommer gör också Börslunch imorgon klockan 11.45 precis som vanligt. Vi ses då. Hej då!